SOS Alarm. Vad är det som har inträffat? Hallå? Vad är det som har inträffat? Är det rök i trapphuset? Ja, var är du någonstans? Källegatan 1, ja, Källegatan 1. Är det i Halmstad? Halmstad, Källegatan 1. Stäng dörren och stanna kvar i lägenheten. Idag så har jag kommit hit för att prata om något väldigt allvarligt. Nämligen brandsäkerhet. Något av det viktigaste när det kommer till bränder är att upptäcka dem i tid. Men utan en fungerande brandvarnare kan det vara svårt eftersom att branden väldigt snabbt kan bli okontrollerbar. Om ni någon gång skulle befinna er i en sån här situation så är det väldigt viktigt att veta var man ska ta sig ut och var man ska samlas. I alla lokaler, skolor och andra offentliga platser så ska det sitta en sån här i varje rum. Här finns det utmarkerat var nödutgångarna i byggnaden finns, vart brandsläckarna är placerade och vart er återsamlingsplats är vid brand. Det började brinna hos mig en gång. Jaha, vad hände då? Jag vaknade av att hunden började skälla. Pappa! Vakna, det brinner! Jag vill stänga dörren. Vet ni varför brandvarnaren inte pep? Ja, mamma och pappa hade glömt att byta batterierna i brandvarnaren. Exakt. Det är alltid bra att testa brandvarnaren minst en gång i månaden. Som min klasskompis berättade här så är det väldigt viktigt att ringa SOS. Kan ni numret dit? 112! 112. Om ni slår det numret på telefonen så kan ni få prata med polis, ambulans eller oss brandmän. Ja? Det har brunnit hos mig också. Berätta. Min bror stod i köket och skulle laga mat. Och då började plötsligt brinna i kastrullen. Jäklar! Nej! Du kan inte hälla vatten på oljan. Då börjar det brinna ännu mer. Ja, just det. Man ska ju kväva elden med locket. Bra där. Ni ska inte hälla på vatten. För om ni gör det så kan det börja brinna ännu mer i oljan. Om det någon gång brinner så är det 4 saker som ni ska försöka göra. Rädda det som är i fara. Varna det som kan utsättas för fara. Larma så snabbt som ni kan. Och släck om det är möjligt. På er skola så finns det brandlarmsknappar utsatta lite här och var. Ni lyfter på locket och trycker sedan in knappen. Men lek aldrig med de knapparna. För då kan vi brandmän komma i onödan. Och någon som verkligen behöver oss kan råka illa ut. Ja? Inte han, lite för gammal för att vara här. Absolut inte. Det är viktigt att kunna brandsäkerhet i alla åldrar. Nu så ska vi ta och titta lite på hur man använder en brandsläckare. Men också hur man inte använder den. Så här ska man alltså inte göra. Dra ut sprinten. Rikta munstycket med ett fast grepp. Tryck sedan ner handtaget och spruta mot eldens bas. Som ni ser så är det väldigt viktigt att alltid ha en brandsläckare i närheten. Ja. Ja, det här var allt för mig då. Jag hoppas att ni har tagit del av detta och så får ni ha det så bra. Hej då.
Hejdå. Så mycket är du då? Inte så mycket, men det är rätt svårt jämfört med andra problem du brukar ha. Alltså sådär, jag tycker det är rätt helt okej eller alltså så. Men kolla den nya! De är där i tunnan! Kom, vi går härifrån. Nej, vi måste skaffa hjälp. Det brinner! Det brinner där borta! Va? Kom! Jättebra tjejer. Nu slabbar han med den komma i onödan.